Hey, waar kan het wakker? Ik heb het heel raar gedaan. Ik heb het veel meer pond. Oké. Plus. Je moet het zoveel aan mij. Prutta, dat doe je nu. Nee. Wat? Prutta. Hej och välkommen! Hej och välkommen tillbaka till min kanal! Idag så är det lördag, det är den 16 februari och vi står här i typ vårväder, alltså det är jättehärligt väder. Imorgon så ska jag iväg med båda hästarna på Payride och igår så trillade jag av den här herren och skadade min nacke. Han gjorde världens jävla bock... serie. Jag vet inte hur han gjorde det, men han bockade som satan och jag flög rakt ner i marken med huvudet före och typ kunde inte röra mig på hela kvällen. Så att jag har lite sådär stelopererad situation idag, men det gör ingenting. Jag kämpar på ändå. Jag ska förbereda inför imorgon. Vi måste packa, vi ska tvätta hästarna, vi ska rida, vi ska börja med att rida. Fixa släpet, vi ska lastträna dockan. Vi har en hel del att göra idag. Så att jag tänker att oavsett hur jag ser ut idag så kör vi. Ni ska få följa med. Jag tror att det kommer bli riktigt kul ändå. Och vi ska passa på att rida ut idag när det är så härligt väder. Men jag måste ändå rida programmet en gång med båda hästarna. Dockan gick som en klocka igår. Så egentligen så hade jag inte behövt göra det med henne. Men honom måste jag göra det med. Just för att, ja, vi hann inte ens rida fram igår innan han slängde av mig. Så att, ja, han är lite nere idag. Och det är ju faktiskt bra för att han ska skämmas idag. Skäms. Ja, men vi kör igång. Så får ni följa med på den här vloggen.
Och klockan är 19.06. Jag har varit och handlat lite nödvändigheter till imorgon. Och massa mackor. Jag ska göra mackor och sådär senare idag. Men först så ska jag äta middag för att jag är hungrig. Men idag så har vi som sagt då, vi har ridit ut och vi har tvättat dockans svans. Vi har tvättat Harrys bakben. Vi har lasttränat, vi har ridit och sådär. Jag känner mig inte jättepeppad för imorgon. Just för att jag trillade av Harry igår. Och jag skadade min nacke rätt rejält. Och jag har aldrig varit rädd innan när jag har trillat av. Och jag har inte blivit rädd. Alltså så, jag är inte rädd nu heller i och med att jag hoppade upp och jag red på honom idag. Men när han bråkar så som han gör, för det är det han gör. Alltså nu är han inne i någon så här svacka. Jag tror att han är trött eller av träningsverk. Då blir han väldigt dum. Om jag ska uttrycka det rätt. För det är bara dumheter han håller på med. Han bockar och skjuter liksom rätt upp i luften. Och jag är ändå van vid honom nu. Men alltså jag flög bara rätt ner och med huvudet före i marken. Så jag har liksom så ont i nacke och huvud. Så jag tror jag ska dö snart typ. Nej. Men så jag har liksom ingen bra känsla alls med honom imorgon. Men det får väl vara så. Ibland så blir det ju så här. Och det, alltså man kan inte man kan inte göra så mycket åt det, utan man får bara liksom, det är bara att bita ihop helt enkelt. Jag ska göra så gott jag kan och han får väl göra så gott han kan. Sen kommer han få en vecka utan ryttare helt enkelt. Vi kommer bara vi kommer bara typ tungköra, longera, kanske eventuellt skritta ut eller promenera eller sådär. Alltså det kommer bara bli en god vecka för honom nu. För nu, alltså jag tror att han är trött. Jag tror att det är därför han håller på som han gör. Men dockan tycker jag ska bli jättekul. Alltså hon har aldrig varit så här fin någonsin. Jag har ju lagt in lite klipp när jag red. Och alltså hon är helt jäkla fantastisk nu.
Så att det ska bli skitkul. Och även om liksom jag inte tror att det kommer gå så här jättebra. För att hon kommer vara rädd för domaren och sådär. Men, och det gör ingenting. För att jag känner att det... Hon är så duktig ändå. Så att... Det går bra för mig. Piano! Katter och... Kom! Ja. Men... Ja, det här var i alla fall denna dagen. Det blev ju inte riktigt som vi hade tänkt. Vi hade ju liksom planerat värsta. Men... Ja, Kristin blev sparkad också idag. Så att vi blev invalidos båda två helt plötsligt. Men jag ska i alla fall förbereda inför picknick, eller ska man säga. Nej, hur säger man? Packning inför imorgon. Och sen så ska vi upp. Jag startar dockan vid 9:30. Och jag startar Harry vid 11:45. Så att jag, det kommer vara ett mellanrum där. Men vi... Kommer åka hem med dockan och så kommer Harry vara kvar. För vi känner att vi vill inte riskera det i och med att vi inte vet om dockan går på eller inte. Så ja, så är planen i alla fall. Och ja, det är Mello ikväll och det ska vi inte missa. Så jag ska äta och jag ska duscha och redigera den här videon. Sen så hoppas vi att den kommer upp idag. Och sen så kommer jag vlogga även imorgon. Och om ni tycker att de här videorna är kul så får ni jättegärna liksom tumma upp och ni får jättegärna liksom skriva lite mer vad ni vill se och vad ni alltså tycker är kul och sådär. Vi, eller jag tycker i alla fall det är jättekul och Kristin tycker att det är kul att filma så att ni får ja, säga vad ni tycker och vad vill ni vill ha för sorts filmer och sådär så vi vet. Men vi kommer i alla fall filma även imorgon så att ni kommer få följa med även då. Men ja... Vi taggar upp inför imorgon så syns vi då helt enkelt. Ha det så bra så länge.